Hur är din relation till just Örgryte idrottssällskap efter den här incidenten? Ni hade lite olika syn på hur man skulle hantera frågan. De tycker väl inte att jag är... De tyckte inte jag var sympatisk innan, kan man säga. Och tycker nog inte att jag är en bättre människa idag. Friidrott och kanske friidrott i Göteborg är en väldigt liten egendomlig värld. Man vill helst gärna prata om någon som har gjort personligt rekord i stående längdhopp än att prata om sådana här saker. Och de tycker inte om när utomstående lägger sig i deras verksamhet och deras problem. Så att de tycker att jag har blottlagt någonting som de själva kan lösa och diskutera. Vilket inte stämmer, utan de har ju försökt att dölja detta. Och det här har ju varit en officiell hemlighet under många år som då ingen har bemödat och gå till botten med. Och när jag gick ut med detta och tycker att vi borde kontrollera historien och se hur många som har varit utsatta, då tyckte de att jag gick för långt. Och det visar kanske mer hur de är som människor än vad jag. Du har fått många samtal från journalister. Du berättar till mig över telefon efter det som helt enkelt bad dig om ursäkt. Ja, det... Jag skrev väl boken utav många olika anledningar. Jag ville förklara mig gentemot alla friidrottare som kanske tyckte, som du sa, att jag var en dryg och kaxig jävel och betedde mig konstigt och underligt mot Viljo. Och sen så var det oundvikligt att skriva en bok om mig själv utan att ta med de här grejerna. Så att det är ju många journalister som, men samtidigt så jag kan inte skylla allting på just det här, utan jag är väl den första som kan skriva under på att jag kan vara eller kunde vara odräglig när jag kände för det. Har din och din mammas relation idag, är det någonting ni har pratat om det här eller bara fortsatt att köra på? Eller? Jag har väl sagt så här att jag har skrivit boken om mitt liv, och om min mamma vill skriva boken om sitt liv så får hon gärna göra det. Och alla frågor som rör hennes vetskap och eller inte, det är liksom det får folk fråga henne. Jag har liksom ingen anledning att gå in i... Jag kunde tagit in med en massa andra privata saker i boken om andra incidenter, men jag har valt att inte lämna ut namn eller sätta personer som jag inte tycker borde vara med i boken. Så att de frågorna, de får man ställa till min mamma i så fall. Då hoppas jag att du slipper göra det, höll jag på att säga. Ja, du kan ringa om det. Nej, det känns inte så nödvändigt. Du slog ditt världsrekord 87 på Stockholms stadion här borta. Och intervjun efteråt i Sportnytt SVT så frågade de: vad tycker du om Stockholm? Då har jag för mig att du sa: det är en bra stad, Sveriges näst bästa. Ja. Ja, är det fortfarande så? Ja, det är tredje bästa. Är det tredje bästa? Som Alma har gått i kapp eller vadå? Huskvarna. Huskvarna. Huskvarna och Jönköping, storstadsområdet. Nej, för fan. Det är många som har massa hang-ups. Jag har aldrig fattat det här liksom, att Stockholm inte gillar Göteborg och tvärtom. Jag älskar Stockholm. Jag tycker Stockholm är en av världens vackraste städer. Men jag är ju född i Göteborg, uppväxt i Göteborg, så att det är någonting som fattas. Och det har det varit på alla ställen jag har bott. Göteborg har en speciell atmosfär, luft, den här sältan, humorn överhuvudtaget. Jag har bott på väldigt många ställen och det slutar alltid med att man hamnar tillbaka där man hör hemma. Nu rent yrkesmässigt kanske det hade varit bättre att bo i Stockholm, men jag har en dotter på 11 år och hon har ju sitt liv i Göteborg och därför så bor jag i Göteborg. Mm. Du, Brasilien är ju ett land som ligger dig nära om hjärtat. Ska vi prata om alldeles strax lite mer. Men Marcus Birro gick ut här om veckan och sa att han vill bli partiledare för Kristdemokraterna. Många som blev förvånade över det. Smart. Ja, vilket parti skulle du helst vilja leda? Då får du välja även partier utanför riksdagen. Jag fick den frågan. Jag var med på ett radioprogram någon dag efteråt. Och då sa jag, om han väljer Kristdemokraterna så väljer jag satanisterna i så fall. För... jag fattar inte riktigt vad han var ute efter det här. Så att, jag skulle aldrig vilja bli partiledare överhuvudtaget. För det har man varit en offentlig person som jag hela mitt liv
då har jag kunnat sätta gränserna vad man vill prata om och inte prata om. Men är du politiker, då har du ju självmant sökt dig till rampljuset, och då kommer alla skärskådare, alla kommer titta i din garderob, och jag tror nog att herr Birro har lite för mycket i bagaget för att bli partiledare. Säkert för Kristdemokraterna kanske. Ja, eller hur? Men om du fick välja något riksdagsparti då, vad skulle det bli? Som ekonomisk talesman för någon kanske, eller? Jag röstade faktiskt för första gången nu sista valet. Jag, som sagt, har varit utlandssvensk sedan 1990, och det har alltid varit så krångligt att sätta sig in hur man röstar överhuvudtaget. Så att jag blev faktiskt vuxen nu sista gången när det var val, och det var inte så jävla krångligt, mer än att man kommer in och ser alla de här olika röstsedlar, och det var ju lokal och det blev väl en jävla snurr där nere i Göteborg med, så det gick fel så att alla skulle bara rösta en gång till, va? Så att, men vad jag skulle rösta på, det känner jag att det kanske är min egen hemlighet. Det är bra det. Vad sysslar du med i Brasilien? Vart har jag haft massa projekt? Och det är lite sådär vagt och luddigt, men man blir nyfiken. Nej, det beror på vem du är. Jag menar, de som känner mig vet precis vad jag sysslar med det. Sen så, om man läste Aftonbladet, så var jag tydligen någon slags knarkbaron som forslade knark mellan Sydamerika och Europa. Men så var det ju inte riktigt, utan jag hamnade där genom bekanta och köpte lite mark, byggde lite lägenheter och gifte mig med en brasilianska. Så att jag bodde väl 6-7 år i Brasilien, och Brasilien är ett underbart land. Ett väldigt stort land, väldigt olikt, det är liksom större än Europa, så att du har alltså all olika klimat, så att ett fantastiskt land, och kanske lite krångligt, kanske lite byråkratiskt, men när du lär dig språket så är det ett land med stora möjligheter. Hur många språk talar du? Jag pratar svenska, engelska, portugisiska, ja, och lite tyska när man är på fyllan. Det är perfekt det. Och när du är på fyllan så kanske du drar igång den här nästa låt som vi kunde ställa om i baren, tjena klassen. Kan vi ja. Ja, mycket bra låt det där faktiskt. Ja, den funkar fortfarande. Bon Scott eller Brian Johnson? Jag gillar ju Bon Scott. De första skivorna tycker jag är fantastiska, men Brian har ju också lyckats. Det är få grupper som lyckas att ersätta en sångare på det sätt som AC/DC har gjort, tycker jag. De har gjort bra skivor. Back in Black var ju en fantastisk skiva när den kom. Det var ju första skivan efter Bon Scott. Så att det var en hemskt att han dog, men ändå kunde han komma tillbaka och göra en sån fantastisk platta. Det är starkt. Mm. Tror du Stefan Holm lyssnar på AC/DC? Tror inte det. Varför inte det? Nej. Bygger man Lego när man är snart 40 år så lyssnar man inte på AC/DC. Förmodligtvis inte. Ja, nutiden är som den är. Det är fullspäckat. Du är ute och föreläser om din bok. Idag har du varit i Visby och haft lite föreläsning på gymnasiet där. Ja. Hur är planerna för den närmsta framtiden för Patrik Sjöberg? Det är väldigt mycket föreläsningar. Det är lite olika projekt. Nästa år är det 25-årsjubileum för mitt världsrekord, så att jag har en del intressanta samarbetspartner som vi kommer göra lite olika saker med, så att det känns som folk frågar mig alltid vad min bästa affär har varit, och det måste vara att sätta ett världsrekord. Det är ändå att det är 25 år sedan, så sitter jag här idag och faktiskt kan leva på det. Och det var många år jag försökte och söda bort just den här stämpeln att vara höjdhoppare och 2,42. Men idag så märker jag att det är ju ändå någonting som jag har presterat och någonting som jag har levt på. Och det var någonting jag kämpade för att göra. Så att de här 10-15 åren jag har försökt liksom söda ut den här stämpeln, det förstår jag idag var väldigt dumt. PS 242 heter det om man vill utmana dig i World Fjord tydligen.
Just det. Ja. Oslagbar där med. Ja. Det finns de som påstår att du är en dålig vinnare, Patrik Sjöberg. Vad säger de om det påståendet? Jag säger så här, för att bli jävligt bra så måste du vara världens sämsta förlorare. Alla som är politiskt korrekta, de snackar om att det handlar om vinnarskalle. Men för att bli bäst så måste du hata och förlora. Sen så kanske jag också kan upplevas som världens sämsta vinnare. David Fjäll här som skrattar, han myntar väl det uttrycket. I och med att han förlorar det mesta och jag vinner det mesta. Så att... jag är ganska snabb och annonserade att jag har vunnit. Och jag brukar alltid fråga hur det känns att bli tvåa. För det vet ju inte du. Nej, jag vet ju inte det. Nej. Förutom i din tonår i Los Angeles eventuellt. Ja, men det är ju för fan, det är ju stenåldern. Ja, det preskriberar. Ja. Stora applåd till Patrik Sjöberg. Tack så mycket.